Nästa. Grafen visar hur värdet på en cykel minskar med tiden. Skriv funktionen på formen C multiplicerad av upphöjt till x och beräkna C och A. Vi har ju, behöver vi bara två punkter. Om vi kan hitta de två punkterna, då är vi klara. Så har vi 0 och 6, 12, 18. 6, 12, 18, 24, 30. Alltså 3000. Och sen har vi 10. Och det kostar bara 600. Okej, så har vi 3000. Är lika med C multiplicerar A upphöjt till 0. Och det här blir 1. Så vårt C är redan finns där. 3000. Okej. Kronor. A ska vi leta efter. Vi använder den här punkten. Så har vi 600. Är lika med 3000. Multiplicerar A upphöjt till 10. Dividerar båda led med 3000. Nej, inte. 3000 där. Så har vi en femtedel. Eller 0,2. 6 dividerar med 30 är ju, om vi förkortar det med 6, förkortar med 6 så har vi en femtedel. Eller 0,2. A upphöjt till 10. Tar vi tiondelen ur av båda. Så använder jag min miniräknare. Egentligen inte, men det får vi göra. Det finns några som klarar dessa utan att de använder miniräknare. Men inte jag. 0,85 är det. Så har jag A är lika med 0,85. Så min funktion är 3000 eller 6000. 3000 multiplicerar med 0,85 upphöjt till x. Så C och A, där är vi nu. Fråga B. Med hur många procent minskar värdet varje år? 0,85 där, det måste vara 15%.